Hei og velkomna til Värmlands utmaningar. Idag har Tobias, ja, han har fixat någonting för jävla gött till oss. För jävla gött? Ja, det är inte gött, men... ja, men... ja, Tobias. Får ju säga här vad vi har på tallriken då. Ja. Som start och lite uppvärmning så har de Lombardo som ligger på mellan 500 Scoville till 2000. Sen har de Apache som ligger på mellan 60 och 70 000. Sen har de en Ecuadorian Brown som ligger på mellan 50 och 100 000. Och näst sist så har de en Scotch Bonnet som ligger på 325 till 350 000. Och så har de explosionen i slutet på Carolina Reaper som ligger på 1,6 till 2,2 miljoner. Så får vi se hur detta går. Ja. Ni börjar med Lombardon. Den alltså. Mm. Den kan vara lite så här mjuk och såna här grejer, men det är för att de har lagt i frysen. Kolla här, det ser ut som en dyr yrke. Ja. Det där är typ paprika. No, paprika. Var tar du hinken nu då så att du inte spyr över bordet? Jag har hinken här och ner. Ja, men satt den på det istället. Så. Men... Är det tom med dyr? Nej. Ja, men vi kör väl då. Jag har timer. Skål. Skål. Våra timer. Mm. Det ska vara lite afterburn innan minut här i mellan varje. Nej. Jo, det är klart det ska. Ja, ja. Så jag satte på, säg 2 minuter mellan varje då. 2 minuter. Mm. Ja, skål. Sen när jag tog i färdigt här så satte jag igång den. Åh, smakar paprika. Mm. Den där är faktiskt god. Godkänd. Mm. Den var inte stark alls. Nej, jag menar det. Jag känner knappt av 500 till 1000 ska vi. Eller 2000. Det ser ut som när jag tog färdigt, så startar jag timern. Ja, men ja. Du känner ingenting alltså? Nej. Då skulle vi egentligen kunna hoppa till nästa med en gång, eftersom ni inte bränner någonting. Och det är jag. Apache. Apache. Ta en varsin stor. Ta en liten vår. Nej, ta en varsin stor. Vi tar en båda. Ja, jag gör det ni. Du tar den här också. Nej. Jo. Jag vill hoppa på den här direkt då. Ja. Mm. Åh, kanske. Mm, heta. Parfym. Ta den andra om en gång. Så har ni åt upp dem där sen. Du lurar mig. Nej. Det är väl dam. Nej. Nej. Men gud. Det är en stor skillnad där. Men den där är ingen fara. Den där är milden. Nej. Aj. Kli inte i ögonen. Nej. Kli ett bra. Ja, gärna. Nej. Men gud vad svärt det var. Oj Jesus. Ja, men nu har ni åter den lilla. Då trycker jag på 2 minuter här nu. Jag vet inte. Ecuadorian Brown, den är ju inte... Den är liksom i stil med den där i cirka. Kan vara lite svagare. Men jag vet inte om ni örker hela Scotch Bonneten. Nej. Var det så starkt, André? Mm. Jag vill ha mål, det vill jag. No, God, please, no! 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 Det var starkt. Det är ont. Ja.
de kan dela. Det är att den måste ha psyketratt här. Mm. Men där var det liksom. Nej, det finns några där. Du kan få en bara mån. Nej, det är gött. Men nu ser det ut som på André som att det har lugnat sig lite. Inte? Det är en minut kvar här. Ser ut som att det är bra att köpa sargmängd. Ja, nästan. Annars blir det inte aktuellt. Den är det tänker inte jag ta. Du tuggar på honom så spötter du ut den. Du sväljer inte. Jag vet att du tycker om att svälja, men den behöver inte svälja. Hehehe, boy. Ni kan göra så här om ni vill, att ni tar den stora dörren så delar ni på den. Och tar en varsin halve. Och tuggar på. Vill du dödas? Nej, men ni måste ju testa. Annars är det ju bara att kasta skiten sen. Boy! Han pös lite. Ja, han var jävligt juicy. Juicy fruit. Det är klar med. Du är på nästa. Det är bara juice. Ja, men det är för att han lägger frysen. Det är vatten. Vad ska vi dela nu? På mitten, ja. Akt hamnar han. Aj! Annars får du inte lägga videon. Annars får du ha känsligt innehåll. Mm. Blodvårdning. Faktiskt. Jag är på nästa. Jag har suttit i 2 minuter nu. Oj. Men den där är inte lika ettrig som Apachen är. Hur smakar den? Godare än Apachen? Godare, ja. Den där är mycket mer smak på. Men eftersom man inte är helt brun så kan det vara lite grässmak på den också. Jag älskar gräs. Mm. Doften av gräs. Ta nu. Jag gör det så här då. Han luktar sallad. Mm. Vänta lite. Det har varit snurrigt det. Jag har blivit vivlig. Ja, det gjorde du också. Du ska inte säga något. Tre, två, ett, gå. Jag blev pesnödig. Ja, men det får du spara. Använd dig av pesen nu och klara av detta istället. Vad fan säger du då? Du skakar som ett jävla asplöv. Ja. Och vad är det då? Den här får mig göra ont. Nej. Var det starkt? Det smakar gräs. Ja, men det är inte starkt. Jo. Ja, men stopp in, tugg och så spattar du ut den då, om du bara så att du liksom får kapsaicin i. Den smakar inte gött alltså. Jag vet inte, för att fixa i ordningen. Jag trycker på timer nu. Vad är det? Den som spyr för ordet varför? Den som ger upp först, men ni ska inte ge upp. Det är den som ger upp efter sista frukten där sen. Snabbast. Utan att ta en relief. Ja, då var det bygger på då. Det är utdrappning. Mm. Tyckte du att han var farligare, Sepe? Jag svarade, det har du väl minne. Ja, men tyckte du att han var farligare än Apachen? Jag tycker den är mildare än Apachen jag känns som. Åh, jävlar med minne. Kanske är bättre än ni delar på en Apach. Än att ta en hel varsin. Det kan ju du göra om du vill, Sepe. Jag tror jag med. Den kommer ju ont. Ja, han skapar då.
Skåken som skrev, han får kniv sin. Det hadde gått 2 minutter. Nei, men jeg vil holde den. Du vil ha lin. Slepp til fjulet og holde den. Det er aldri. Jeg har for meg at denne her er jettesak. Habanero-styrke. Ja, just det. Åh. Den lukter godt. Nei. Jo, den er gøy. Den lukter så her X-parfym. Parfym. Ja. Det ser ut på klokka. Det er 15 sekunder på. Tenk om du hadde missat gøy. Missat gøy. Jeg tenkte å si missat gøy. Man slut pet med. Jeg slut pet med. Det er starkt. Nu börjar det lugna sig. Så, nu är det på nästa. Ja. Varför blåser jag på? Det är inte så att han blir mildare. Jag vet inte vad det är. Han ska hit. Du måste blåsa på det. Åh, fy fan. Stapp in nu, André. Kom igen. Vad tugga? Ryck du ut. 3, 2, 1, kör. Du har han hinner inte typa med någon. Aj. Aj, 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 aj. Vem var det som satt och sa att detta var enkelt? Det var inte jag. Det var det visst det. Det var min själ, det var inte jag. Åh, det smakar parfym. Ja, det är lite parfymig smak. Han smakar ju rollång. Mm. Hur går det, Sebbe? Nej. Jag börjar vänja mig. Ja, han ser ganska kontrollerad ut ändå. Jag med. Du kan ju dela upp den stora Reapern nu då, så länge. Den kommer bränna illa. Jag tror inte Sebbe kommer vara lika kontrollerad. Det var en sån jag åt innan jag skulle med tåget till Umeå. På Lärvan. Ja, fast det här är en färsk. Färsk är värre än torr. Åh! Vad ni än gör, klir inte i ögonen när jag tog på den där. Och när ni tvättar fingrarna, tvätta inte med varmt vatten, tvätta med kallt vatten. För varmt vatten öppnar upp porer och då går det in i nävra på er mitt. Aj. Mm. Det är ont i tandköttet. Det är ont i tunga. Aj, aj, aj. Det här är fan värre än att få en pungspark. Hva er det med deg, ja? Jeg vet ikke. Hei. Nå snor du saliv i hele ansiktet, du. Ja. Halv minutt kvar. Slå ditt ansikt. Så. 20 sekunder. Dra på lapp då. André. Ja. Bred nu. Ja, det är dags. Hej. Jo. Har du hört med larm? Hä? Har du hört att han petar? Nej, jag stängde av det för jag har koll på klockan här. Så tydligen inte det här är som salin. Nej då. Och sen spottar du in. Jo. Här. Tycker du fort? Jag vill ha min bete istället. Det var inte någon. Då får du. Nej! Jo. Spelar ingen roll, men lika stora. Nej, lika starka. Ja. Det är samma frukt, så att det... Ja. Kom. Ta nu då. Det är dags. Ja. Det är brunskull. Det? Ja. Vi får tänka på det, André, så går det lärare. Ska jag göra en nedräkning för er? 3, 2, 1.
1. Kjør. Inn då. Tugg som fan, tugg som fan. Hjelper ikke du. Så, satt jeg på her. Tiden, vi får se hvem av dere som klarer det. Snabbt. Du får dricker du. Den som dricker først förlorar. Det där klippet nu va? Ja, det er noe med, jo. Nei. Jo. Det er klart det kommer. Åh, ondt i magen. Nå er det. Nå tar du det ikke, da, vet du. Ja, det er den drikker, det er den som drikker først som forlorer. Som forlorer. Jeg skal faen vinne over det. Åh, ikke. Det var hele natt. Ja, jag har byggt upp mitt psyke nu så att jag kan sitta hur länge som helst, André. Han sitter i psyke nu så att han ska börja dricka. Aj, aj, aj. Du kommer igen. Aj, aj, aj. Det är ju ont. Aj. Aj. Det är bra jobbat. Jeg vil sove. Jeg vil det, ja. Jeg har en god pil her, jeg vil det. Min vil, André. Au! Kjønner du meg? Tunga ska jag på. Varför gjorde jag så? Jag vet inte. Det går André. Jag kan inte prata om. Varmen. Bara mot i öga. Farsan? Farsan? Vill du smaka ett litet hörn på skottspånen sen? Säker? Ja. Lite tör. Lite tör på skottspånen sen. En stor idé. Det var den näst starkaste tröman. Det var den näst starkaste tröman med. Vilken var den starkare? Reapern, den lilla, lilla orange där. Eller den du smaker på. Det er bare ved å svare med den, André. Hvor går det? Bra. Helt ofte. Tenk deg glass, André. Åh. Eller et stort glas med iskald mjølk. Åh. Og vi fikk meg til å gjøre dette. Det var André som fikk deg til å gjøre dette. Hvor mange minutter? Ja, det er 6 minutter kvar. Hva? Ja, 6 minutter og 17 sekunder. Nei. Jo. Jeg har timer på her. Men du sa jo 2. Nei, men siste 10 minutter, jeg vet ikke. Det er den som holder seg lengst ut av drikket som vinner. Eller om vi klarer 10 minutter. Hallo, både av venner. 3, 6 minutter kvar. Stort glas med halv mjölk. Ja. Här på papper. Eller den andra. Tänk en sån. Se hur god den är. Du får inte, du kommer inte. Får du dricka. Jocke. Mm, det luktar. Jeg tenker jeg er duktig her nå. Ja.
Inte på bordet. Lägg det i hinken. Han är helt förstörd. Nej, fortsätt. Du ser helt förstörd ut, eller hur? Fy fan, vad roligt. Jävla roligt att spela på video. 5 minuter kvar. Content. Det brinner här. Det är ont. Oh. Okay, jag gjorde en runt tunga gör. Är det lite tönt här? Så får jag glömt små. Sidan blir bra. Ta med fingrar. Ja, ta med fingrar här. Ta med fingrar. Ja, det här är lite klivsen på snoppen. Vad går det? Jag ser bara aj. Det är väldigt god smaken. Ja, det är mest fröa som är starkare. Det är fröa jag sitter på. Mm. Vad är det? Det börjar lugna sig för mig nu. Speciellt i mun. Det bara gör ont så att man bor tops. Det känns som att jag har för stora läppar då. Ja, botox. Vi kan bli så här fotomodeller nu. Men det blir såna lite mildare när du är allergisk. Vi kan bli såna läppstiftmodeller. Ja, jag hade ju tacon en gång. Det var Carolina Reaper. Det var Reaper den. Kan vi vara med då? Kan jag vara med då? Ja, va? Ja, tack och adjö, eller vad var det? Ja, tack. Då fick jag... Det gött, då fick jag bra magisning. 3 minuter kvar. Ja, det tar det. Ja. Så han har som bröder på. Ja. Det löser sig, så han som sket i bollkaret. Nu ska vi se så den blinde till den döve när det är lammarslopp. Går du kunde snor på. Aj. Det luktar fjärsk så de blir när jag gick in på stripklubben. Ja. Många minuter är kvar. Det är så mycket som 2 minuter och 20 sekunder. Drack du? Nej, varför skulle jag dricka? För jag dömde över. Ja. Vad fan gör du? Varför zoomar du in på mig? Vad behagligt. Måste se babyfacen. Nej, jag ska inte jämföra med Johan. Minuter. Känns som en evighet. Det är 41 kvar. 41. Nu då? En och en halv. Ja. En och vad är nu då? 45 sekunder. Ja. Får du klappa lite där? Nu då? 35 sekunder. Ja. Nu då? 25 sekunder. 25? Ja. Om vi säger så här då?
Om begge två klarar så tar ni halver den andra Reaper också. Nej, du får komma. Vi har det. Och sen direkt grädde. Fast han sväljer ni. Nej. Bra, hej. Är det mission komplett eller? Är mission komplett? Är väl helt klarat. Ja. Jag trodde du inte. Nej. Du fick en väldigt gåsa spion. Snyggt jobbat. Nästa gång kör vi med nyplockade chili som inte har lagit i frysen. Ja, men det var väl allting på den här videon. Ja. Hur roligt när han spyr lite. Ja, André har ju inte sett på många videos. Så det... Ja, det var väl allting på den här videon. Ja. Så får ni gilla, dela, prenumerera och kolla, kommentera. Ja, kommentera och kolla in länkarna i beskrivningen. Och... Vi har ju våran spökjakt-kanal där också. Och så har CBN om det är fems. Nej, verkligen inte. Ja, men det var väl allt. Hej på er!